Jag heter Pernilla och ni är hjärtligt välkomna till min kanal Mitt liv i mitt hus. Det här är första avsnittet så att jag tänkte börja med att presentera mig själv lite. För 6 år sedan så skilde jag mig och då flyttade jag till lägenhet. Men jag har alltid haft en tanke om att jag ska bo i hus tillsammans med mina barn. Och för ungefär 1 år sedan så insåg jag att det är dags nu innan de får för sig att bli stora och flytta hemifrån. Så jag började leta efter hus och för 3 månader sedan så flyttade jag in här i mitt lilla hus tillsammans med mina barn. Mina barn är en son på 14 och en dotter på 11. Det här huset ligger i en by utanför en lite mindre stad i Sörmland. Huset är byggt 1971 och det är ungefär i samma tidevarv som det hus som jag växte upp i byggdes. Så det här kändes väldigt hemma på en gång. Även om det är väldigt olika både inne och så. Men det kändes ändå som ett hemma väldigt snabbt. När jag letade efter hus så var det ju först och främst viktigt att det skulle vara ett hus som jag hade råd med. För jag är ju som sagt ensam inkomsttagare i min familj. Sen vill jag gärna ha ett hus som var inflyttningsbart. Jag vill inte ha ett hus där jag känner att jag skulle behöva renovera köket eller badrummet på en gång. Utan jag ville att det skulle vara ett hus där jag faktiskt kunde börja bo och leva på en gång. Och sen kunna göra saker allt eftersom. Och så är det i det här huset. Köket är absolut inte nytt. Det är väldigt gammalt. Men det funkar. Och det duger bra för mig så länge. Sen finns det såklart massor av saker man skulle vilja göra. Som bakom mig kanske ni ser, jag vet inte om det syns. Det är vävtapet här i vardagsrummet. Inte vad jag skulle välja. Men jag kan leva med det. Och varför har jag då startat den här kanalen? Jo, en av anledningarna är att jag är scoutledare. Och förra våren så härjade ju coronan väldigt mycket. Det var stor smittspridning. Och vi valde att stänga våra vanliga möten. Och istället så gav vi alla våra barn hemuppgifter att göra varje vecka. Och för att det skulle bli lite skojsigare så gjorde vi instruktioner på video. Så vi gjorde små YouTube-videor och skickade hem till barnen så de fick se sin instruktion och vad de skulle göra. Och det här tyckte jag var väldigt roligt. Det var kul att spela in, det var kul att redigera. Och sen nu då när vi inte har det här längre, för nu har vi vanliga möten, så har jag saknat det där lite. Så nu har jag gått och grunnat lite på vad skulle jag kunna ha för kanal. Och när jag nu flyttade hit till mitt hus så tänkte jag att det finns ju massor av saker som jag skulle vilja dela med mig av. Sen så tittar jag själv gärna på YouTube. När jag ska leta upp hur man ska göra någonting, då tycker jag att en YouTube-film är väldigt bra för det. Jag har också ett antal olika kanaler som jag följer. Kanske inte att jag alltid ligger i fas med de videor de har lagt ut, men jag tycker att det är väldigt trevligt att titta i kapp. Och det blir ju nästan som att man tror att man känner de här personerna fast de inte har en aning om vem jag är. Men jag tycker att det är ett väldigt trevligt format och jag lär mig väldigt mycket och jag inspireras framförallt väldigt mycket av vad andra gör. Och det är någonting som jag känner att jag skulle gärna vilja ge tillbaka det. Det finns ju massor av saker runt om i vardagen som man tänker att det här är en så smart grej. Den skulle jag vilja att alla fick lära sig eller alla fick se. Och då tänker jag att då skulle jag vilja dela med mig av lite sånt. Så på den här kanalen så har jag tänkt mig att det ska bli lite fix och tricks. Lite sakta renovering som jag har tänkt mig i mitt hus. Det kommer bli lite odling. Det kommer bli handarbeten. Det kommer nog bli lite matlagning. Det kommer bli saker som eldning. Det kommer bli städning. Kanske inte så mycket hur man gör, men mer att man faktiskt ska göra det. Och hur man får till att det blir gjort. Lite allt möjligt helt enkelt. Sånt som händer här hos mig. Det första projektet som jag gav mig på när jag flyttade in här. Det var att göra ordning den klädkammare som finns med ingång faktiskt i dotterns rum. Hon har inte den som garderob utan den har jag som ett litet inneförråd. Och det här gjorde jag ju innan jag kom på att jag skulle filma någonting. Men jag tänker att jag tog massa bilder. Så jag bara visar och berättar istället. Så här såg
klädkammaren ut när jag flyttade in. Det var hyllor med olika röd-orangea hyllpapper. Det var ett golv som hade ett rött plastgolv som inte satt fast utan det låg löst. Vilket ju var en fördel för mig för det var ganska lätt att få ut det där med. Och det var ganska få hyllor och grunda hyllor och det var inte riktigt gjort för att ha mycket förvaring kände jag. Så jag började med att slita ut själva hyllorna. Och sen kom min bror och erbjöd sig att hjälpa mig med golvläggning. Så därför gjorde vi det som första grej. Jag la ett klickgolv som jag köpte på Rusta. Det var väldigt enkelt och smidigt att såga till och lägga det. Det var första golvet som jag har lagt men det gick jättebra. Och bara att få in ett nytt golv som ni ser på de här två bilderna gjorde jättestor skillnad tyckte jag att få ut det där röda sunkiga. Men när jag slet ut hyllplanen så blev det en del hål efter det. Om man zoomar in lite här så ser man att här är ett ganska så stort hål i gipset. Där var det 2 spikar som satt som formade som ett X kan man säga. De gick liksom, de korsade varandra. Och att när jag då bröt bort den här brädan som satt så följde det med ganska mycket gips. Och bredvid där så lyckades jag trycka in gipset lite för att jag hade inget bra mothåll under hammaren när jag tog i. Så att det lärde jag mig ganska så snabbt att det var bra att ha. Så nästa sak att göra var ju då att spackla väggarna. Så då insåg jag ju att det hade varit lite oklokt att börja med att lägga golvet och sen ge sig på väggarna. För det gjorde att jag var ju tvungen att täcka golvet med plast. Så det var ju lärdom nummer 1. Gör klart väggarna först, ta golvet sen. Men jag bredde ut plasten och satte igång att spackla. Och de lite större hålen fick jag ju spackla ett antal gånger. Eftersom det här är en klädkammare som jag skulle ha som förråd så tyckte jag att det var inte supernoga. Det var ju halvmålat innan. Det var på vissa ställen lite spackel som inte var slipat. Och jag tyckte att det duger som förråd. Jag behöver inte lägga allt för mycket tid. Jag var nyinflyttad och hade mycket annat att fixa med också. Så jag gav mig på att spackla så mycket som jag hade lust med. Och efter det så målade jag väggarna vita. Och jag kände att jag var nöjd med det resultatet. Sen köpte jag då lister och sågade till dem. För det fanns det inga från början överhuvudtaget. Så jag satte lister längs golvet och jag satte lister längs dörren. Och som avslutning så ställde jag då in lite hyllor. Tanken är väl att jag på sikt ska skaffa bättre hyllor. Gärna liknande Elfa-system eller så som man hänger upp och kan flytta runt hyllorna på den höjd man vill ha. Men än så länge så tog jag hyllor som jag redan har och ställde in. Så på ena sidan har jag diverse lådor av olika slag. Och på andra sidan så har jag mitt utökade skafferi kan vi säga. Där jag har påfyllning av varor som jag redan har i mitt vanliga skafferi. Ja, saker jag har lärt mig av det här projektet. Det är ju då som sagt att man ska börja med väggarna innan man lägger golv. Jag har också lärt mig att det är bra att ha ett ordentligt mothåll bakom hammaren när man ska bända loss saker från väggen så man inte gör hål i gipset i onödan. Jag har också hittat en brädgård som jag trivs på. I vår lilla stad här finns det faktiskt 3 brädgårdar. Och en brädgård är en miljö som jag inte riktigt känner mig hemma i kan man väl säga. Men en av dem har jag hittat som jag tycker är väldigt trevlig. Jag får alltid bra hjälp och det känns liksom trevligt att gå dit. Och det känns väldigt skönt att ha det. Det var allt tänkte jag för idag. Jag hoppas att ni har det bra och jag hoppas att vi ses igen. Tjingeling!